i de här stunderna när du upplever extremt stor motgång, så kan du lära dig extremt mycket som person, som grupp. Och alla starka personligheter och lag behöver de här, tränger de här tuffa upplevelserna för att att bli starkare och få ett tyckare skin. Och därför så tar vi med oss det positiva, och vi tar med oss väldigt, väldigt mycket läring från de tuffa upplevelserna också. Positivt, sier du. Og så er det jo sånn at Rosenborg har bestemt seg for en måte vi skal spille på, hvordan vi skal være, hvordan klubben skal gå fremover. Hvor viktig er det når det er motgang? Altså, kan du si noe om det? Altså, kursen som vi har satt, den betyder allting. Den betyder allting, for at vi om vi tänker oss liksom hur organisationer som är framgångsrika jobbar, så är vi gör på den här måten, och det är i den riktningen vi ska, och det gör att oavsett om det går bra eller om det går dåligt, så klarar man av att hålla fokus på riktningen. Så att det betyder allt, och här har vi bestämt oss. Rosenborg kommer från en period där det har varit inte särskilt stor kontinuitet. Det har varit mycket utskiftning på viktiga positioner i klubben. Det har varit stor utskiftning i spillarstallen, från vindu till vindu. Och den här avsaknaden av kontinuitet, den skapar en instabil grund att stå på. För att du hela tiden försöker förändra för att du vill uppnå bra resultat och bra prestationer. Och jag själv är utdannad i, och jag är uppvuxen i, att man bestämmer sig för en måte att göra saker och ting på. Och sen så, oavsett om det går bra eller dåligt, så håller man kurs och man står i det. Därför att det är då du blir stark, det är då ditt skinn blir tyckare. Det är då du blir mer robust för att hantera både med- och motgång. Och den rättningen, den är precis allting. För att håller du på och svänger hela tiden, då blir det så lätt att du tappar dig själv. Och jag har fått en extremt tydlig beställning från klubben från dag ett. Klubben har tagit ett beslut. Vi ska göra så här. Vi behöver få till det här och det här och det här. Det vill vi att du ska göra, Alfred, tillsammans med oss som är i Rosenborg. Spelarna, supportrar och styrelse och stab och så vidare. Och då blir det så mycket lättare, för vi vet hela tiden vad det är vi ska utvärdera. Vi vet hela tiden vad vi ska göra bättre. Och utvecklingen, den är inte linjär. Den är icke-linjär, och det är frustrerande att stå och höra på process när man tappar kamper. Men det är det här, att stå i det här nu, det är det som ger resultat över tid. Det enklaste i hela världen nu, det hade varit för min del att vara följsam och så försöka hitta massa nya lösningar för att vi ska vinna fotbollsmatcher nästa weekend, nästa helg. Men det är inte den bästa måten. Den bästa måten, det är att vad är det här och nu som gör att vi inte lyckas med vårt pressspel? Vad är det som gör att vi just nu inte tacklar motgång bra? Vad är det som just nu gör att vi inte skapar fler målchanser? Och det går vi ut och jobbar med. Det går vi in och jobbar med spelarna. Det ger vi feedback på. Det spör vi dem. Vad är det de tänker? Vad är det ni behöver? Så att det här samarbetet, det gör att vi blir bättre på den spillestilen som vi har beslutat oss för. Och det är så många saker som har effekt på om spillestilen alltså fungerar eller inte. Det är spillarlogistiken. Det är den taktiska träningen. Det är den taktiska förståelsen. Min ävne som tränar tillsammans med resten av staben på att förmedla. Det är fysik.
det är teknik, det är det mentala. Allt det har en effekt på spelstilen. Och här hela tiden lär vi känna varandra bättre och bättre och bättre. Och vi kan gå in specifikt och jobba med saker som kan utveckla spelstilen. Och det är vår plikt och uppgava. Och det är den beställningen vi har fått och det är det vi jobbar ut efter. Och då måste vi stå i det när det går bra och vi måste stå i det när det går mindre bra. För att totalt sett, när du jobbar på det här sättet, så är min erfaring, jag kommer från en annan miljö där som har varit förhållandevis framgångsrik resultatmässigt och prestationsmässigt. Och de observationerna jag har gjort mig, det är att man har bestämt sig för en måte att göra saker och ting på. Oavsett om det handlar om A-lag eller talentutveckling eller vad det handlar om. Marketing eller hur man ska sälja fler biljetter. Man bestämmer sig för en måte att göra på. Och sen så står man i det. Och över tid så blir det bättre. Det är upp och det är ner, men det blir totalt sett över tid bättre. Och det som i sådana lägen ofta händer, ofta sker, det är den exponentiella utvecklingen som om du står i det här över tid och du är duktig nog, då kommer det en exponentiell utveckling på din utvecklingskurva. Så att upp och ner och vägen dit är krokig, men det blir bra till slut. Och vi kan alla komma och tänka på massor av sådana exempel från fotbollen. Och det är vår absolut största uppgave. Idag, nu, i den senaste perioden, i den kommande perioden, det är att vi står i det, vi har tro på den kursen som Rosenborg har lagt. Och det är inte du eller jag eller någon annan, utan det är Rosenborg som har satt den här kursen. Och då måste vi stå i det tills det blir bra. Och vi är inte upp förrän det har blivit bra. Vi är inte tillfreds förrän vi är där vi vill vara. Men vägen dit, där kommer jag stå på mål för det vi gör i vardagen alla dagar i veckan. Master. Nej, nu kör vi. 50 frågor. Nej, det var sådär. 10 kategorier. 5 frågor per. Okej. Okay. Hur många bilar har ekonomen haft och ägt? Jobber och bilar. Haft och ägt. Så hur många bilar har haft och hur många bilar har ägt? Det är 2 svar. Bilar. Hur har en bil och hur får du äger och ägt. Haft jobb, ägt bil. Hvis du läser det gör inte. Nej. Hvor mange biler du har? Eid. Eid og hatt. Ja, okay. Så jeg har hatt noen flere da. Hvor mange jobber du har hatt? Hvor mange jobber du har hatt, og hvor mange biler du har eid? Ja. Det er 2 spørsmål. Ok, dra inn 2 helt forskjellige. Ok. Meningsløs spørsmål. Får vi se sånn ut dere har jobbet? Det vet vi. Nå tenker vi på eying av bilen min. Her er det til alle. Nå er det stå nedover og stå med ferdigstilt. Åh, det lastet på i dag! Gjorde det? Ja, men det stod i brosjyrene her. Jeg slår deg ned. Ny kategori. Gåter. Det er bare å få i gang apparatet. Her er 5 poeng per! Nei. Enig. 5 poeng per gåte. Det er så mange poeng som vi har til sammen helt til nå, liksom. Jeg er på spill nå. De har ikke kjøtt, fjær eller bein. Likevel har de fingre og tommel. Hva er de? Hva heter forfatteren som skapte mummitrollet? Hvor ligger Love Island-villaen som ble brukt i den nyeste sesongen av programmet? Hvor gammel er Julius? Hvor gammel er Julius?
Hvor mange straffer reddet keepertalent til Ole Kristian? Hvor mange røde og gule kort har Trøndelags Dybala fått gjennom sin fantastiske karriere? Hvem vant 71 grader nord Teams i år? Neste spørsmål og siste spørsmål! Siste på fire. Det går fort å rette meg, så det er sånn fordi det er mange riktige svar. Hvem vant... Ja, det er 89, det var bare 49. Hvem vant 71 grader nord Teams i år? To vikker svar på. Men skal jeg rope opp? Se rett dere selv. Spørsmål 17. Nei! Hvilken kommune ligger Øksdalen i? Sunndal. Sunndal. Yes, ass. Get in. Sunndal. Jeg skrev Sunndal, ikke prøve deg. Sunnland. Nei. Sunndal. Ja, da har jeg skrevet, det mener jeg seriøst. Det er jo ikke kommunen. Nei, nei, nei. Da får du ikke på M-Magnusen list. Ja, du får på M-Magnusen, ja. Hvis jeg får på... Vi sa jo... Ja, vi står... Han, det er jo ikke bilforhandleren som er kommunen. Han skjønner at... Den staver feil, bare. Spørsmål 18. Sunndal er riktig. Sunndal! Ja, men... Faen for noe råtta, ikke det? Seriøst. Hæ? Råtta? Norvegia, eller? Kraftkarl. Står det? Det er kjipt av dysleksi når du kommer på Norvegia, så er det for kraftkarl. Jeg lant av land. Her står det kraftkor, så dere kommer til å gjøre det. Det er klart. Det er klart. Det er klart. Det er en gang. Stavefeil er stavefeil. Det er bare å skrive et annet ord. Nei, det er dere og kraftkor, en annen kraftkar. Det er en bokstav. Ja, en bokstav. Hvor gammel er Taylor Swift? Kraftkar, vi må ikke det. 34 år. Ser du det? 39 år. 39 år, gutt. Nei, har skjedd dere. Sa du det i 1990? Jeg sa det 34 år. Sa vi 1990? To. Var du født i 1990? To. Jo! Ja, da er jeg 34 år da. Nei, men jeg skrev 34 på telefonen. Det står da for faen 39! Få se! Hva er spørsmålet? Nummer 22. 39, står det. Du kan skrive det på! Det er det utenfor lenge til! Det er Hager! Søndag! Blekket er varm! Jeg må skrive det her! Det er sykt! Det er sykt! Nei! Adin! Adin! Så har den selvhetsgjort! Sånn! Det er faen av poeng. Er vi rette på røyene? Jeg har ikke gjort det. Det er poeng, Dennis. Det er sinnssyke jeg har anklaget som kommer min vei. Vi sa vi er født i 1990. Det vet jeg faen. Og da er 34 år. Jeg sa Sunndal vi også. Men dere har skrevet Sunndal da. Dere har lagt på en klokkes på fire. Og 89 på kongen. Spørsmålet er 20. Hvor mange jobber og biler redd? 19 jobber og 5 biler. 19? Nei, det går ikke an! Nei, 5. 5 traf du. Så er det 1 poeng? Ja. 1 poeng, ja. Det er 1 poeng på hver. Working class hero. 19? Ja. Går det da på rams? Hvor mange ganger vi på bil? Det kan vi få, ja. 4. Du får ikke noe, men du skal få det, ja. Vi har et tapelag her. Skå da! Farge, jeg har ikke tapt det. Jeg bakler dem. Dere har tapt med god margen. Nei, jeg nekter. Jeg nekter å være med. Jeg nekter å være med, vi er ferdig, ikke? Jeg har ikke bakler. Jeg har spilt monopå. Retan, 34. Deilig. Yes! Det er jævla deilig, faktisk! Det er jævlig deilig! Yes! Rasmus, det var jo unge tatt som tatt. Nei! Hvor mange poeng fikk dem? 20? 20 poeng? Det er umulig! Det er faen! Det er umulig! Det er umulig! Glem! Nei! Får se svaren. Nei! Du er mye, da. Det er flung ut, Arke. Tvert! Ja, det er så jævla. Til meg da, her. Whatever we do it together. Whether it's high, medium, low, transitions, we do it together. And you have been doing great in this season. We have been doing so great here. Keep on going on that. Do it together.
and do it with fucking power today, huh? We have been speaking about it, and you did it in training, guys. Even if you were thinking that we were tough, and that we are complaining, and we don't like you. But you did it, guys. You did it with power in training. And that's what they're gonna feel today. Use the intuition that you have, use the quality that you have, and do it with full power. Let's go, come on! Come on. We want to play football. You cannot do tactically wrong, guys. From here on, it's only about developing that. It's only about developing. It's not to change anything. It's not to make right or wrong. It's only to improve that. It's only to improve that. Marcus. Boys, once again, it's a full away stand, huh? Everybody who wears this Rosenborg shirt knows that this is a special game. Okay? I want us to show the same fucking passion as our supporters here today, and we're gonna destroy this Molde team. Let's fucking go! Come on! Boys, come on! Come on! Han blir ut, boys! Nå går vi inn til Tom igjen, Mats. Nå, bro! Nå går vi inn igjen, Mats. Så vi setter at det bygger seg opp ute, og det bygger seg opp inne I spillertunnelen. To av de stolteste og mest dekorerte klubbene skal ut og kjempe om tre poeng. Og mer enn det. Som vi hørte Jesper Mathisen si før kampen. Dette Molde Rosenborg. Dette en klassiker. Velkommen til Aker stadion.
yes, it feels shit to give them that transition and they can score this second goal, because honestly, they don't deserve it. And what is giving results, guys, over time is what you did today, is to perform together. Is to perform together. I promise you. I know it's you want to win, and I want to win, but I promise you, this is not the way, guys. You should not feel that this is not a good game. You should not feel that. You cannot, because it was a good game, guys. It was good, and the pressing in the second half when we adjusted a little bit and you adapted like this, boom, boom, boom. And then in the end, I wanted Satter lower when we pressed high. Adapted, boom, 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 boom. Marcus winning the balls, Allen going high on. They couldn't get out, guys. It's once or twice. And then it's really, really good pressure from you in the end, and I think we should have won the game. So that's all. Congratulations, everyone. Well done. Come on, boys. I will go home. Over and backwards. We move now with a little bit more sense of direction. Yeah. La. When I shout, yeah, and only yeah, then you can take the ball. Then you get the point, okay? If you take the ball without me shouting, yeah, then the point goes to the other one. Chest to score. Chest. Back. Knees. Japan. Han sier jo ja. Love it! Ja. Du sa jo ja. It's really good one. I said only. Ja, and I took it. Sorry. How are we now? It's a good one. Hallo. Jamfall. Hei, jeg rørte han da. Rørte han? Ja, jamfall. Du tok en jamfall. Ass. Knees. Ass. Knees. Ja. Ja! Ja, det har du på. Skje det vannskrøpet. Nei, det er ikke. Det har du. Du står sånn. Nei, sånn står du. Jævlig. Cops! Cops? What the fuck? Cops. There's the cops. Yes. Head! Toes! Toes! Hæ? Poeng til Pereira? Nei. Heel. Ja! Nei! Nei, det er snakk da! Er seriøst? Jeg hørte hendene hans fast med den hendene. Nei, du vil i deg. Det er fette dum. Du er den snilleste mann som dømmer. Du er jo bak der, assistent. Du må dømme. Nei, han er veldig snilleste mann. Fuck me, mann. Jeg stopper ikke. Hvorfor skal jeg stoppe? The best don't quit. Who's gonna carry the boats? Jeg ser gamle kjita! Ole! Du kan ikke stå sånn her, eller? Jeg gjør ikke! Har jeg mobba her? Ja, Uri! Ja! Punish them! Punish them! Yes, Marius! Jeg kan kjip! Ja. Bygg opp, og så kommer du. Så er du klar? Til morgen?
Det er mulig energi. Hei, det var helt flott. Helvete, altså, vi må opp. Piste er dårlig. Heldig som ikke ligger under, eller?